Ja, men vi hade nyss en skräck där det var liksom konstig färg högst upp, men... Ja, det var synd att vi inte filmade det, men det var typ så här, tänk att den här färgen är vit och består av massa färger. Den är inte vit, men typ beige. Mm. Den hade delat sig, så det var typ den här färgen. Ja, högst upp. Och orange. Men så ringde vi dem och kollade och om det berodde på att färgen var dålig, men man behövde tydligen bara veva lite. Ja. Så att det är lugnt. Men toppen, kan du hälla upp lite där, för jag orkar inte. Ja, det kan du hela. Jag var och köpte snickargrejer. Mm. Mer, för jag hade glömt en grej här. Spackel. Så jag köpte med, nej, det var maskeringstejp vi köpte. Ja, exakt. Spackel hade vi faktiskt. Ja. Det slutade också, by the way. Och nu, jag tänkte på att jag letade ett par snickarbyxor. Men jag gjorde inte det. Nej, vilken tur. Så det vi gör nu, det är att medan vi väntar till att Anna har varit svingrym och kört nu maskeringstejp alla överallt. Det tar längre tid att göra vad man tror. Alltså, speciellt också om man ska göra det så bra som du gör. Det är fan tråkigt som finns. Ja, det är tråkigt, men du är duktig på det. Mm. Och det vi gör nu då, det är att vi väntar tills ni ser den här... spackelytan. Ja, den såg ut så här när man lägger på den. Ja, och det ser ju ut, det ser fjärligt ut. Men när det här då torkar, då försvinner det ju rosa. Och sen så tar man sandpapper. Och så sandpapprar man en... Alltså det låter ju som att jag är typ... Alltså jag är så långt ifrån kunnig i det här. Åh, så gör man så här. Vad vet jag? Nej, men du har fått förklarat för mig. Är då att man sandpapprar i runda... Alltså rörelser. Tills allt överflödigt. Och framförallt alla kanter är jämna. Så det ser för jävligt ut nu. Men när man sandpapprar kommer det så bra. Yes. Och efter när det är torkat, då får vi börja måla där. Mm. Men det vi gör nu, det är att vi målar med pensel då, som vi sa här. Precis, vi kör alla kanter. För det kan vi göra medan det här torkar. Jag har gjort den här dock medan. Ja, det ser lite ojämnt ut där. Men, nej, men det är för att det är första varvet. Det är första varvet, så ja. Ingen stress för alla, nej, er som gör samma. Första gången hade jag panik. Ja. Men den här färgen är så mycket tacksammare än den förra. För ja, den var ju så här, den så hade mer textur i sig och så var det blått i bakom. Ja. Det var så jävla ångest, men det gick bra. Det gick bra, det löser sig. Förutom i taket där, jag pratade med Robin och Sigrid för att de sa att man måste säkert måla över det. Ja. För att det kommer aldrig gå att få bort det. Mm. Jag vet inte om det är sant. Nej, jag vet inte heller. Men måste man ha en trasa, eller måste jag ha en borst, en svamp? Mm. Och så med stål, ja. Ja. Nu kör vi. Nu har hjärtat gullgris här. Men... Ja, du har inte maskerat. Nej, det där var, jag missade den här lilla alltså, biten. Okay. Nu får du ta en trasa. Ja, men alltså fruktansvärt att det inte går att kommunicera. Ja, men så fruktansvärt att du inte tittar. Jag tror inte det spelar någon stor roll, för här inne kommer ändå ingen titta. Jo, det är hallen. Men vi måste sätta en maskerat, säger Per. Ja. Men du kan köra taket nu här, ja, hela vägen där. Och så kan jag sätta maskeringstejp där. Det tycker jag. Att Christian går runt så här nu. Hela tiden med den här jävla. Det är för att jag tittar på Arena World Championship. Var försiktig med din rumpa. Ja, där, för att höra. Det här målat, jag har fattat det. Fan, det är nästan svårt med den här. Ja, det kan jag tänka mig. Tror du bättre om du bara tar stegen? Fan också det alltså. Mm. Det ser för jävligt ut nu, men ganska snart kommer det bra. Yeah. Det ser för jävligt ut nu. Mm. Men man får inte greppas av panik. Det blir bättre. En målar bar, hon bor i staden. Hon målar, målar för hemmest hela dagen. Jag målar stora och jag målar små. Jag målar många med färgen på. Bra, Elsie, hur går det? Vad är status? Inte så, inga väggar klara än, men här... Jag har ju nyss uppdaterat om status. Nu kan du sluta pilla med den där. Du vill säga status för du har nyss uppdaterat 5 minuter på att ställa in rätt inställningar. Det var helt jävla onödigt istället. Hur går det? Nej, det går jättebra. Jag håller på slampappra. Och det är ju alltid... Återigen, Ernst Kirchsteiger. Det är alltid svårt på sandpapper för att viktigast är att ytorna blir jämna. Och det är det man kan se tydligt här, på den här är jag ganska nöjd med. Ja, faktiskt, den är så jättebra. Målar man på den här, då kommer du inte se att det är spacklat under. Här ser jag att det behövs... Men man får vara försiktig för man får inte damp... Den här är också hyfsat med. Ja, den är bra. Man får inte damp sandpappra. För då gör du det, då gör du liksom... Då tar du bort för mycket av själva spacklet. Det vill säga, du får inte hetsa. Man får inte hetsa. Ja, bra. Ja, bättre ord. Dampa. Ja, men det är... Bättre ord, hetsa. Okej. Okay. Lär er aldrig av mig. Varken svenska eller... Sandpapper egentligen. Eller, ja, och här har ju... Oj, älskade hjärtat.
Vad? Här har älskade hjärtat lagt på en jävla massa färg och inte lika mycket färg där. Jo. Ja, det här skulle börja spridas. Men det är rätt sig på andra. Nej, men det går faktiskt väldigt bra här. Nu har ju liksom nästan alla väggar som inte har, som vi har spacklat på, det där som är lite ojämnheter, det är mitt fel, det ska vi vara ärliga. Har vi målat, förutom då, här har vi ju spacklat, så att här är det målarfärg kvar att läggas på. Åh nej! Men det var ju det jag sa till dig. Jo, men jag glömde bort, jag ja, blev men... måla över. Jo, men jag sa ju till dig. Förlåt mig, snälla! Du behöver göra sådär mycket. Käften. Sen, vad man inte vill prata om, men som man måste prata om. Hej Google, tänd lamporna. Nej, nu pratar hon i sovrummet. Ja, men vad vi inte vill prata om, men vad vi måste prata om är just det faktum att vi har ju det där att bygga ihop, vi har det där att bygga ihop, vi har det där att bygga ihop. Vi har mycket här som behöver liksom jobb här och där. Som vi även sen behöver måla. Titta vad bra Christian jobbar. Hallå? Ja? Mm. Vad säger du? Sluta titta, börja jobba. Jaha. Alltså. Var försiktig med den där väggen också. Så. Det var sådär man inte skulle göra. Om man är lätt på handen så kan man. Alltså. Rutte. Är man lätt på handen? Sådär ja, hörni. Nu har det hänt. Och nu har vi satt ett första lager här. Eller typ nästan. Typ nästan hela första lagret är här. Förutom här där spacklet inte helt än torkat. Nej. Och samt där. Ja. Så att nu tänker vi att vi ska... äta mat. Ska vi... Är du hungrig? Jo, jag måste. Ja. Vi käkar lite mat, vila lite och kanske tar oss an... en sån här byrå. Eller två. Ja, alltså vi får ta det väldigt lugnt. Ja, ingen stress i det här hemmet. Nej. Vi måste rigga upp ordentligt med lampor här också. Så måste vi flytta, göra ett stort utrymme här. Mm. Så vi kan få någon form av översikt på det här. Men ja, så kommer det nog bli. Det blir tipptopp. God dag allihopa. Ja. Yeah. Vi är tillbaka. Och jag har den här idag igen. Ja. Kolla hur bra det här blev ändå. Det blev svinbra. Det här är ju ganska nice. Som ni ser så har vi alltså, vi hann ju ett helt varv igår. Så det, jag börjar nu morgonen med att sandpappra den här. Sen ska vi dra hela grejen. Mm. Vi drar allt. Och sen så väntar vi 2 timmar och så drar vi den här lilla fläcken igen. Jag är i vardagsrummet. Nu ska vi se, jag ska ta den här lampan. Jag ska måla om de här en gång till. Och då ska vi få en lager till. Och sen är tanken jag egentligen ska sätta ihop de här. Frågan är under tiden som de torkar ifall man kan göra någonting annat. Då kanske jag hjälper dig. Så får det vara. Så ja, då målar vi. Vad hände? Kom in hit. Bra, säng. Jag bara väntar. Nej, men det är så typiskt att du ska börja skälla på mig nu. Jag pallar inte det faktiskt. Så att du behöver verkligen inte säga något. Du får stå där och filma, det är fine. Men inget mer. Och inte uppe i högtalaren där. Det där gjorde misstaget gjorde jag och då fuckades hela min högtalare. Ja, nej men det är för sent nu. Ja, nu drog jag den i högtalaren. Så till er som gör det här. Gör inte sådär. Då var luckorna klara. Nu ska man bara torka i typ 5 miljoner timmar. Nej, men... nu ska vi äta något gott till lunch. Ja, jag blev typ sugen på McDonald's eller Max. Oh! Say no more! Det var sista! Du behöver inte övertyga mig! Jag vet. Chukadeng! Vad var det där? Chukadeng! Nej, jag vill ha det också! Jag har ju också målat 2 luckor här.
Alltså jag tycker fan det är, jag vet att jättemånga människor brukar måla liksom om sina möbler, speciellt IKEA-möbler, vilket är toppen för det är ju en billig lösning så att man slipper liksom köpa speciella möbler. Fan, den här färgen är så jävla snygg. Ja, men jag tycker det är svinjobbigt att måla luckor och möbler och skit. Men nu har vi två luckor kvar att måla, vilket är liksom en skitstor. Hur kan de vara så jobbig? Men för de är så himla långa. Ja, men de är vi får måla om det kan det. Ja, precis. Men då behöver vi liksom all den här platsen för det. Mm. Och så tar du... Det jobbiga med det är inte själva målandet, tycker jag. Det jobbiga är att det tar... Det står att det ska ta 8 timmar innan man får köra andra omgången. Det är det att det tar så jävla väntetid. Men du, alltså, har vi seriöst gjort så bara? Ja. Vet du vad jag tänker? Jag tänker jag gör så här. Sen nu låter vi det torka, eller vi väntar, måste vänta tills den här lilla skärten. Och så kör jag den här väggen. Mm. Så tänker jag att jag drar på resten av färgen. Ja, men kanske där det behövs. Ja, exakt. Jo, men vi kollar så här, var ser det ut att vi behöver. För det finns ingen anledning att egentligen slänga bort färgen. Ja, nej, men 100%. En fråga, är det typ farligt att vi har målat för? Ska det typ hinna, ska det komma typ luft ut där? Eller vad är det där? Ja, det är ju jävligt sant. Det kanske man inte får göra. Ja. Det ser ut att vara el där. Ja, faktiskt. Men då står jag inget. Men så länge den kan tas lätt. Ja, ja. Men vad är det, elsaker då kanske? Ingen aning om. Ja, det kanske det är. Är det el där också så är det ju el bara. Nej, du tror inte det va? Ja, jag vet inte. Jo, det är el. Det är el jag ser. Jag ser ja, det här. Men det kan ju vara bra ja. Då att, inte, att man drar upp den så här så att färgen torkar. Jo. En av de bästa grejerna med att måla det är att man unnar sig lite gott. Gör man inte in i. Lite max. Oj, det är lunchpaus nu. Pommes. Ta. Söt pommes. Godkända. Supergodkända. Skit för chicken and bacon till mig. Skit till dig. Nej. Nu kör vi. Ja, men jag har en spicy chicken. Tips på ny serie. Beauty and the Baker. Fantastisk serie. Den är jättemycket feel good. Ja. Det är typ Entourage fast nästan omvänt typ. Mm. Men ja, det var faktiskt bara, vi vill bara berätta för er att vi äter mat nu. Möbeln är nästan klar. Alltså den är klar. Man behöver bara sätta in lådorna. Så vi tänker vi väntar med det tills vi ska faktiskt flytta på den. För jag kan inte bära så mycket. Nu är vi igång på det liksom den största och den jobbigaste egentligen. Jo, men det här kommer gå bra. För Ilja har ju värmt upp nu. Och två varv är både. Yes. Nu är färgen rätt. Man ser redan hur den här hallen blev varm. Jaha, vad fan den har blivit så fin nu. Det är alltså samma färg. Det ser lite grönt ut just nu i det här ljuset. Men ja. Faktiskt, det är inte alls konstigt. Nej. Alltså jag tycker om det där. Men jag menar genom kameran ser det liksom lite så ut. Franskare tycker det här blivit tipptopp bra. Tycker vi har gjort en jättebra jobb. Så att det tar liksom slut här. Och då är det nästan som att såhär, åh välkommen in till köket som är vit. Det här är förbannat. Nu är vi på slutskedet av mitt tålamod. Själv annars. Och vi har stövat bort min skruvdragare och det är en ledning. Där! Jag hittar den! Ja, bra jobbat, nu fortsätter vi! Ah, vi är väldigt snart klara. Vi, alltså, efter vi har gjort det här, då är vi klara. Alltså för nu. Då måste vi vänta 8 till, då måste vi vänta klara 12 och sen ska vi måla dörrarna. Jag är jävligt förbannad. Jo men det man bara blir det. Stäng av! Sådär, nu börjar vi snart bli helt klar. Och det har tagit en vecka för att vi råkade slarva bort några festen. Men nu har en liten nini fixat sjukt bra här. Så det blir alltså skjutdörrar här som ni ser. Yes. Riktigt snyggt, bra jobbat älskling. Fruktansvärt bra jobbat. Oj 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 vad det låter. Så det var skitsvårt att fatta hur man skulle klicka fast dem där. Men Anna löste det. Hallå Ine. Nu har det hänt en grej här. Eller visst vi filmar när vi har fixat dörrarna. Eller? Jag glömmer fan bort vi har gjort det. Ah, ja, ni ser ju. Så, fixat.
Okej, så här ser det. Ja. Så då kommer man in och det ser ut så här. Här har vi den. Så kan man sätta sig här och sätta på sig skorna. Jag kan ju twerka. Jag vet inte. Jag tappar det. Jag ska börja med tjocka. Men den här hänget som vi ska ha här, som är faktiskt. Så nu ser ni den där. Står så där. Här är hallen. Åh, går liksom hela vägen hit. Jag tänker man kanske ska ställa upp, hänga upp några tavlor här eller något. Titta hur snabbt golvet blir vitt igen. För du vet, det hade ändå legat en matta här som vi flyttade in. Och då blir det här träet, när det inte får ljus, solljus, så blir det alldeles gult. Gult blir det. Mm. Men så fort man tar bort den och den får här är skillnaden ser ni. Precis. Ja, då är matta här förut också. Det här kom från Royal Design. Mm. IKEA, vet inte. IKEA, mm. IKEA. Färg kommer jag skriva ner då. Så, och sen här. Och här kommer vi hänga upp vår Dyson. Dyson. Och så här. Och sen här kommer vi ha en stor spegel också. Oh. Som vi ska fixa. Och sen även en stor spegel här. Och här är det här hänget. Eller det här klädstången som vi ska ha upphängd här. Mm. Men... Jag visste... Anna hade ju frågat mig om det går bara i taket. Men jag visste ju inte att alltså, krokarna var lika stora som fucking... Captain Hook. Oh, I'm Captain Hook. I alla fall. Då så är det så att vi har ringt till min bror som är snickare. Och jag trodde det var betong i taket. Men det är inte. Utan det är någon form av träkombination. Gips. Så att, känner du någon duktig snickare? För nu har vi, du har frågat Pandy. Men vi behöver alltså en liten snickare som kan hjälpa oss att sätta upp de här. Så att det blir bra gjort. Mm. Så snart kommer egentligen den alltså, slutgiltiga videon. Snart. Ja, okej. Okay. Den slutgiltiga videon där allt är klart. Ja, vi måste ju typ göra en till video. Ja, men det är klart. Tack för att ni har följt med. Ifall ni tycker om det, gilla, prenumerera, kommentera. Sprid till era vänner och alla som ni känner. Wow. Men tack så mycket. Vi ses. Ha en jättefin söndag.